Det finns program att köpa på torgbron längst ner mot rådhuset. Och det kostar minst 20 om du köper ett program. Och det finns det här 100 miljoner. Det är en jättestor dag som du har gjort också.
vän är du snäll. Det var inte vän eller någon annan här. Hjälpa dig av. Somnade du på pappas rygg? Så in i helvete. Hennes batteri tog slut, jag inte kunde prata med henne och tesa om någon. Hej Jonna. Hej. Det kommer inte igen när man åker motorcykeln, det vet du. Det var jobbigt. Jag måste vara vaken. Någonstans ungefär när vi kom in i stan tog batteri slut, så kan jag inte prata med henne, eller hur? Det var jobbigt då, va? Ja, du får åka med mamma igen. Fan vad jobbigt det är när hon somnade. Jag såg inte att du somnade. Jag satt och kollade lite så att jag inte ramlade över och sådär. Du får åka fram och putta på henne.